kan att vilja vara kvinna fast man är en man. Jag döptes till Frans men jag visste det var fel. Jag är en bröstlös kvinna med håriga ben. Om jag ändå kunde finna ett sätt för mig att bli en kvinna, varför? Jag får raka mina ben men om det kan vara någon tröst så äter jag hormoner och jag börjar att få bröst. Och nu ska de snart börja skära. Mitt liv som kvinna är nu väldigt nära. Varför, varför, varför vara man? Varför vara någon jag inte kan? Varför, varför, varför vara frans? När jag kan vara en svettäkta frans. Jag blir kvinna och jag har fått ett helt nytt liv. Men jag börjar tröttna på att vara Siv. Brösten som förr var fasta behöver en push-up. Och jag är jävligt less på att jämt lägga mig gapp. Och inte alls.